I dagens avsnitt söker Ragnar och Benjamin ett nytt hem. Ja, det här är Ragnar. Han är 3 år. Och han är en underbar katt som skulle behöva flytta hem till en lite äldre herre. Och han kom till oss i december efter att ha gått ute väldigt länge. Och när det var som kallast ute. Han är väldigt kelig och gosig. Men tycker om att busa också. Ragnar är en mycket stor katt. Han är en underbar och ståtlig herre med bestämd vilja. Ragnar tycker om att ligga i någons knä och gosa. Det här är Benjamin. Han är cirka 1 år. När han kom till oss var han full med tovor i pälsen som gick inte att få bort. Och nu har han varit hos veterinären och fått dem borttaget. Så att det är därför han ser ut som vårt lilla lejon. Han är pigg och livlig. Han behöver någon som aktiverar honom mycket. Han behöver utlopp för sin energi. Helst ute på landet. Benjamin är en lekfull och kelig kille. På grund av stora tovor när han kom in har hans vackra päls rakats. Men den växer snart ut igen. Kan du ge Ragnar och Benjamin ett nytt hem? Kontakta djurskyddet i Köping på telefonnummer 0221 289 12.